3. Hej och välkomna till min skolcheck. Jag heter Ville och jag tänkte berätta lite om min kick. Så vi börjar här uppe på mina grips. Det är ODI grips. Väldigt softa. I början är de lite klibbiga och så, men det blir bättre sen. Så går vi ner till mitt styre. Det är ett Blunt Reaper Chrome. Jag har kört med det ett tag nu och det är riktigt skönt. Sen så har jag min Drone Clamp. En Chrome Double. Ja, jag gillar det mycket. Och sen så går jag ner till mitt headset. Det är District headset. Det snurrar väldigt bra. Och sen så har jag ett Blunt Costec. B2 så här det. Och jag har kört med typ... jag vet inte, någon vecka nu. Och det är riktigt skönt. Och sen så min fork. Det är en Blunt CNC fork, svart. Den är riktigt skön. Och sen så mina hjul har jag Striker Scoot Parts hjul. Jag vet inte, jag tog med 110 och ja, de snurrar riktigt bra, riktigt bra kullager. Ja, det var min setup. Så nu här kommer mitt Instagram-namn. Och sen så kör vi lite clips. Så see you. Sometimes I'm forgiving my mind on the rhythm, so don't fuck up when I see you. Loose knit cotton chains banging